det är sån tävling till och med. Det är snabbast. Ja, jag tänker det. Kör men känner jag det fusk? Nej, sluta det. Det är större träffyta. Träffa inte blad. Typiskt mål att jag ska klaga om allt. Ska man lyckas knyta dem här med? Det är rätt svart. Det är väldigt svart här. Okay. Här kommer det bli svårt alltså. Hej, jag heter Maja Helger. Hej, jag heter Maja Beverin. Är det ju redan buckligt känner jag här. Gud, detta var svårt. Det känns som jag står och tejpar på samma ställe. Kom ju fan inget fram. Har du långt kvar eller? Ingen aning. Faktiskt halvvägs kanske. Halvvägs. Du då? Men jag tror jag är i ändan här nu. Och du är klar. Snart. Ska vi se här. Är det så pass? Nu är jag klar. Nej. Se hur detta blev. Ja, det var inte... Ja, där. Ja. Ja, ni kan titta. Åh, hallå, det här var ju typ bra. Jävlar. Det här stod still. Nej, men det ser man inte. Nej. Men det är ju fan hel. Du var ju miss. Fast det var ändå bra. Missade lite på slutet. Det var bättre. Mycket bra. Håll om varandra. Yes. Du är... Jag är högerhänt. Jag vet inte. Så gärna höger nu. Jag vill ja. Så. Och så... Nu vänta, vad gör jag? Men okej, fan, det är väl buckligt nu. Okay. Ja, så nu har vi stått, ja. Hur fast... 2000 years later. Det är ett varv. Ja. Det här var lite träningspass över hela. Det bränner lite i låren, ska inte ljuga. Oh. Hade inte du kunnat spela med det här? Tveksamt. Men... Sluta vara uppe i eten nu. Typiskt målvaktare. Om jag någon gång blir av med en arm så kanske. Då hjälper jag dig. Hjälper du mig då med? Det lovar jag. Alltså en äkta support. Äkta sista vän. Okej. Okay. Sådär då. Nej. Arm då. Jävlar. Jävla segtejp där. Ha. Oj, det blir lite blod här också. Nej, va? Den är fin. Den är fin. Ja, men jag tycker ändå helt okej, va? Bra. Bra, majs. Bra. Mycket bra. Grymt. Stranden. Ja, stranden. Västkust såklart. Säg inte fel nu, Maja. Östkusten. Måste jag säga. Ja, ja. Utomlands. Ja, okej, okay, utomlands. Hym. Ja, hym. Podd. Ja, podd. Ja, eller musik. Ja. Klippe, tror jag. Jag skulle nog säga sanden. Ja, spännande. Den här var ju fan svår. Ja. Men det får nog bli nedgång. För min del. Ja, jag håller med. Inte så mycket till morgonmänniska. 30! Den var du snabb på. Ja. Nej, 30 grader får det bli. Ja, jag känner ingen press där. Nej. Solen. Solen.